Nu har vi ju lagt över saker och ting i Wikidata då. Tanken är ju liksom att försöka inspirera andra att ta steget till att bli datadrivna. Så här, vad vi gör här till exempel, här söker jag ut på Beda. Och så söker jag ut vad hon har för källor som är kopplade till Riksarkivet då. Det är en liten halvknölig sökning då. Då har vi alltså lagt in på Beda, om vi tittar på hennes döds, över nere i Wikidata, och då finns det alltså artiklar på NN som inte jag vet vad det är, och SV. Då kan vi gå ner och titta på dödsdatum då, och då ligger Svensk Biografisk Lexikon, Döboken. Döboken kommer ju vara med i ett annat projekt, Svepubbel var det här. Så det är ju lite intressant att ha den här nyckeln. Och sen har vi begravningsboken här då. Så vad vi gör det här då, det är att vi ställer en sökfråga. Nu vet inte jag hur den här var gjord. Det är att vi säger att vi vill ha, nu söker vi på kvinnolexikonet här då. Så om vi går och kör på Alva Myrdal. SKVL. Så ser vi vad hon heter där. Hon heter då Alva Myrdal. Och då är det här en sån här sökfråga som säger, för den här ID på 4963 som är Svensk Kvinnobiografisk Lexikon, hämta alla kopplingar på henne. Så då hittar vi Alva Myrdal, och hon har bara de här. Hon har en folkräkning från 1902. Hon heter fadern Reimar, cementgjutare. Här nere har vi Alva då. 02 i Uppsala. Vad hade vi mer då? Då hade vi födelse och husförhörslängd. Vi kan titta på husförhörslängden då. Då har de kommit till domkyrkan. Här flyttar de väl bort då. 1902, Uppsala. Och då är fadern inspektör. Och han är född i Munktorp. Och de flyttar då till Maria, så flyttar de till Stockholm då. Så funkar det. Jo, nej, men vad har vi gjort nu då? Om vi tittar på dödsorsaker här. Så kan man, nu har vi väl inte lagt in det på henne, för hon dör när då? Hon dör så att vi inte har böckerna för henne. Så det här är alla properties som finns på henne. Så hon dör 86, ja, då tar det väl 40 år till då. Och vi har dödsdatum, dödsort. Och då har vi det i Svensk Biografisk Lexikon. Och normalt så brukar vi även ha det i Sveriges Dödbok. Men då kanske inte den fanns med där på henne. Ibland har de lite luckor. Och då kan man lägga gravort. Så här har vi lagt Minneslunden, Norra begravningsplatsen. Vi har koordinater så vi kan hitta den. Vi har en referens där och vi har en referens i Svenska gravar. Och där är det lite tråkigt då. Och det är lite symptomatiskt i den här världen med löst kopplade system. Det finns ju ingen dialog, SPL och Wikidata tyvärr då. Och det finns ingen bra dialog med många andra. Så Svenska gravar är en annan sån här. Och de har då hittat på den egenheten att läggs man i minneslund, så ska man inte ha unikt ID. Alltså det är helt galet. Och sen kommer de på att när graven upphör, då tycker de inte att man ska få veta vilka som har funnits i den. Eller då tar de bort också ID. Rent forskarmässigt och så vidare så är det ju lika kul att veta när inte den fysiska graven finns där. Men så funkar det i den här världen. Man får inte ha för stora förväntningar. Så här ligger hon på den då. Den där kan vi nästan ta bort, va?
För det är minneslunden den ligger på. Och där såg man att det var rankat. När det ligger upp och så här så ser man om det är rankat mer eller mindre. Och här saknar vi lite bra referenser. Man skulle väl hitta deras födelseböcker och så vidare om de finns tillgängliga. Här är någon som har tyckt att han är diplomat ifrån Svensk biografisk lexikon. Och då ser jag anges i referens. Så brukar vi sätta tid också. Utmärke som hon har fått. Så det går att lägga på hur mycket som helst. Det finns 3-4 tusen olika grejer. Via för den här biblioteksgrejen. LC är den här amerikanska. Det här är väl tyska. Freebase är ett försök från... Google inser att det här är rätt med att köra semantiskt och koppla lika med lika. Men de orkade inte köra det projektet till botten. Det var Freebase. Så de har gett upp och skänkt data till Wikidata. Vi får se vilken data orkar det här av. Sen Open Library. Så där finns det böcker då, tror jag. Mm. De här tror jag inte går. Och de länkar ju tillbaka va. Så det är lite snyggt. Så de har ju via på henne. Då kan man ju koppla ihop. Jag har gjort en sån övning och visa Nobelpris i det. Så här finns väl en om henne. Jag har gjort en sån övning som visar hur mycket enklare det hade varit om alla har kopplade. Svensk biografisk lexikon. Find a grave. Libris-numret. Encyklopedia. Gravsten. Gen i det här hobby-släktforskar. Runeberg. Svensk projekt från 92. Man skulle visa hur bra internet kan vara. Svensk porträttarkiv. Helt galet projekt. Det är en gubbe som har skannat in 500 000 bilder. Och då är det såna här porträttregister eller vad det är, va? Så då fick man väl, det normala var att man fick köpa en prenumeration och så fick man skriva ihop det själv och så skickar man in det. Så det, trovärdigheten är väl, ja. Men det roliga är ju här att man får se bilder över tiden. Så hon finns ju på flera då. Och så kan man se vad de har skrivit om dem. Så det är en man som har skannat in delar. Det tragiska i det här. Ska vi kan se vad han har skannat nu senast vad han håller på med dem. Jättesnygg sajt. Och det är AI för att... Sådär gör man. Statsfullmäktige Drextelkammarna. Så det kommer in mycket folk då. Men det som är felet med det här. Och det är ju typiskt SBL-fel. Att... Det som visas här är ju inte deras fruar. Utan man kommer hem och så kommer han och ser Elias och tycker att han är fin. Så då köper han sig själv. Men frugan finns inte med. Så det är så jätteviktigt att vi spar kvinnobilder också. Och laddar upp våra egna bilder när vi hittar och när vi vet. Va? Det går att göra nu med internet. Så den här, om man går med i en Facebookgrupp så kan man gå hit och ladda upp bilder. Och det gör man väl här va. Där laddar upp porträtt. Så bara droppar man in det och så skriver man någonting. Och sen så godkänner någon att det ser tillräckligt bra kvalitet. Så här har jag lagt datat upp då. Det här är en bild som jag har fått från en kvinna i USA. På en släkting på min mammas sida som vi inte hade någon kontakt då. Magnus bild, samma sak här. Att det är en gubbe som varit någon vagnsgubbe och så vidare. Och här har vi försökt få upp lite kvinnor. Kvinnor, kvinnman. Så vidare. Så det behövs ju att man tar initiativ. Och det fantastiska med det här då, för det, jag har börjat koppla det här till Wikidata då. Så man kan gå in på en profil på Wikidata. Om vi går till Alva Myrdal så finns den där. Va? Men det som är så coolt för normala man är att släktforskar man lite strukturerat så har man sitt träd så man kan exportera det i Gedmars. Och då kan man alltså ladda upp det här. Så då kan du ta ditt hobbyträd du har suttit och lekt med. Och så ska vi se om jag hittar något här som jag har. Gädd. Ilse här. Det här är då 11 minuter. Det vill vi inte hålla på. Nej, det var för stort. Vi tar ett nytt försök. Hur gör man då? Refreshar man. Där. Det är, man får
förvånansvärt mycket träff. Så de ger alltså en indikation som säger hur bra det är. Så egentligen borde vi exportera ut och göra samma sak för SPL och se hur många personer det finns. För det kan ju... Varför gör jag så här då? Jag har inte hennes... Ingen aning vad det där. Jo, så du gör en matchning och sen gör de på ett ungefär, alltså lite fassig sådär och kollar datum och så vidare. Ja, vi får gå tillbaka dit om det hinner. Vad jag tänkte visa, det var ju det här med sjukdomen då. Och det är ju här, om vi har dödsorsaker, så går vi in och tittar på dem. Puff. Så har vi börjat lägga in, och det är väl inte helt vetenskapligt. Det var inte rätt heller. Döds och så här har vi. Då såg jag nu att man skulle kunna... Det här språket är ju inte helt lätt att göra. Så nu söker vi ut på de som har lunginflammation och inlagt dem. Då kan man klicka här. Så kan man säga då kolera. För det var väl en epidemi 1830 eller något sånt där, va? Puff. Och då kom de gubbarna. Så då går vi och kollar på dem då. Har de haft kolera? Vidans plötsliga död. Och då också i kolera. Då kan vi lägga in dem då som ett exempel på. Så gör vi den här filmen. Bra.